Ja, men goddag, goddag. Jag är tillbaka med ett nytt spel på kanalen igen. Och ja, idag ska vi köra lite Kitten Squad. Förmodligen årets bästa spel. Jag är fett hypad på det här spelet. Det kommer bli intressant. Det är dags för katterna att ta över världen. Det är dags för katterna att mosa allting. Vi drar igång. Okej, jag antar att vi kan gå hit bort. Åh, Jesus, vad är det här? Åh, vad är det för robotar? Okej, jag är inte redo för det här. Fuck it, jag är en katt. Inget ska stoppa mig. Jag vet inte hur man skjuter. Nu, okej. Haha, ta den där, bitches. Ni kan inte stoppa mästerkatten. Okej. Ta det lugnt, ge mig det där. Lite mer liv, grymt. Åh, oh, shit. Yes. Hur kändes det, era jävlar? Hur kändes det? Ge mig det där. Nytt vapen, tror jag. Coolt. Jag antar att vi drar vidare. Nu vill vi slakta de där konstiga robotarna. Vad är det för någonting? Och vad fan är det för något? Okej. Jag vill inte vara här längre. Ta det här, robotjävel. Ta det här. Åh, nej, de släpper bomber. De släpper bomber. Dö. Aha, vad ska du nu göra? Jag gömmer mig här bakom. Okej, det är inte bra. Det här är inte bra. Alltså, vad är det här för gigantiska robotar? Åh, det här spelet äger ju. Kom igen. Det är klockrent. Ta det där. Dö. Nu jäklar. Du kan inte stå där hur länge som helst. Du kommer dö. Åh, ett nytt vapen. Ge mig det. Åh, nu skjuter jag bomber, bitches. Eller vad skjuter jag? Tomater. What the fuck är det där? Någonting. Åh, collect allt det här. Ge mig det. Ge mig guldet. Aha, vi köttar ju. Åh, nej. Åh, nej. Vad är ni för snurrande saker? Åh, nej. Kom igen, kattmästare. Jag bombarderar er med tomater. Vi måste överleva. Åh, nej. Okej, det är skitmånga. Det är lugnt. Spring i en cirkel. Ja, ni kan inte ta mig. Taktik. Yes. Kom igen, död, död. Nej, nej, nej. Lägg av, lägg av. Död, tack. Sådär, hur kändes det? Hur kändes det? Ni sprängdes. Ni är totalt ägda. Det var inga problem. Det var enkelt. Vad är det för någonting? Oh, vi har ett nytt jävla megavapen. Oh, det skjuter raketer. Ja, det här kommer bli episkt. Vänta bara tills de får en raket i ansiktet. Ta den här. Ta med raketer. Åh, oh, jäklar vad grym den här är. Ni har inte en chans. Vad ska vi nu göra? Aha. Kolla på mig. Den här jäkla katten alltså. Alltså jag skulle bli ganska rädd ifall min katt kom med raket i värld liksom. Då är det dags att börja respektera honom och ge han mer kattmat. Och ett nytt vapen. Oh, vad är det för något? Eldkastare! Ja, oh, nu kan vi grilla lite robotar. Eller vad fasiken är det där? Vad är ni för någonting? Vad är ni för någonting? Det är typ hjärnor med ben. Sådär, smaka på den. Åh, oh, morötter. Det här spelet alltså. Det är verkligen 10 av 10. Det här är bästa spelet någonsin. Kom igen. Jag har en sån här elvapen också, jag vet inte vad det är. Verkar rätt grymt. Vi tar de här robotarna som ingenting. Hur känns det nu? För mycket el, ni får kortslutning, bitches. Vad som händer när man bråkar med en arg katt just nu? En arg katt på uppdrag, bråkar aldrig med honom. Kom hit, din jäkel. Ah, kortslutning igen. Det är slut med dig. Du fick kortslutning, fattar ni, slut. Ah, yes. Och vi har raket i värdet igen. Grymt, kan vi skjuta upp den här? Ah, okej, okay. Vi får gå vidare. Åh, oh, shit, det här verkar vara bossarna. Okej, okay. Sluta kramas, jag har raketer. Här kommer mina kärleksraketer, ta dem. Ta dem, mina jäklar. Åh, oh, Jesus fuck. Nej, ni kan inte alla anfalla mig samtidigt. Ta det lugnt. Jag kommer spränga er alla. Ta dem. Åh, oh, snälla dö nu. Jag tar upp er. Snälla dö. Det är en kvar. Vi tar honom. What the fuck är det som händer? Det är helt galet. Och kolla vad guld vi har. Må ta allt det här. Jesus, vi har 135 nu. Ah, vi byter ut. Vi tar det här vapnet. Det är rätt coolt också. Okej. Okay. Åh, oh, nej. Det är massa gaffelgubbar igen. Gaffla inte med mig, era jävlar. Okej. Okay. Hjälp mig. Hjälp. Åh, oh, shit. Åh, oh, shit. Det här kommer sluta illa, jag känner det nu. Det här kommer
Vi skjuter i alla fall påskägg, så det är bra. Eller garn, eller vad är det för någonting? Jag har ingen aning. Okej, ge mig guldet. Låt mig ta guldet. Och raketbär. Ni är körda nu, gaffelmänniskor. Ni har tagit upp i sista måltid med gaffeln. Fuck it. Ni ska dö. Kom igen. Yes. Yes. Yes, det är två nissar kvar. Ni är körda. Så ja. Grymt. Ni kan inte tjafsa med mig. Fucking militärkatten nummer ett. Ge mig allt guld och liv. Alltså än så länge går det ju faktiskt bra. Vi har inte dött eller någonting. Vi köttar ju på. Okej, vi vänder. Nej, nej. Vi fucking såg klingor här också. Okej, så länge jag kan undvika klingorna så slipper jag klippa av svansen liksom. Så det är lugnt. Vi undviker dem. Vi slaktar på med raketen. Åh, snälla dö. Snälla dö. Snälla dö. Yes. Inget kan stoppa mig. Den här jäveln då. Vad är det här för någonting? Han skjuter laser. Ur vägen. Ta mina morötter. Morötter är så klockrena. Han dog av fem morötter. Vadå, är han allergisk eller? Jag hade ingen aning om att robotar var allergiska mot morötter. Men man lär sig något nytt varje dag, tydligen. Då skjuter vi garnistan igen. Ta mina garnistan. Åh, är det... Åh fan, det är 100 robotar. Katt, nej. Vi dog. Game over. Nej. Vi kämpade så tappert. Ja, vi kommer mötas igen, era fucking robotar. Och nästa gång kommer ni inte komma undan. Okej, era nissar. Dags för er att brinna. Brinn. Ja, det känns alltid lika bra att grilla lite robotar. En bra start på dagen. Det är lugnt. Ta min frukt också. Nej, frukta mig, bitch. Ja, det här måste vi ha. En grymma vapnet. Kan vi skjuta sönder de här? Nej, det kan vi inte. Jag skulle vilja se om det är guld. Vi har snart 300, så det är bra. Nu kommer gafflarna. Jag har inte en chans, jag har mitt laservapen. Pew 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 pew. Det är fucking Star Wars just nu. Det är Cat Wars. Nej, kom igen. Okej, jag behöver livet. Livet, tack och lov. Okej, vad ska ni nu göra, bitches? Vad ska ni nu göra? Okej, nej, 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 nej. Liv. Oj, jag hatar de här. Alltså, vad är det här för typ? Det är typ dryckesautomater som vandrar runt. Det är inte okej. Det är inte okej. Yes. Jadå. Okej, vi drar vidare. Åh, nej, nu kommer hjärnorna igen. Fucking hjärnor. Jag kommer mörda er alla. Ni har inte en chans. Ni har inte en chans. Jag är mästerkatten. Ge mig guldet. Ja, vi har 300 guld. Fan vad vi har samlat nu. Det är fan sinnessjukt. Åh, shit, jag behöver nytt vapen dock. Det skulle vara nice. Det skulle vara nice med nytt vapen. Ni ska dö. Låt mig vara robotar. Det här är typ Fallout robotar. Inte bra. Kom igen, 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 kom igen. Yes. Ni kan inte segra. Okej, okay, vidare. Åh nej, nu är vi här vi var, tror jag. Jag tror vi var på det här stället förut. Om jag inte minns fel. I med livet, tack och lov. Åh, nytt vapen. Åh, raketerna. Nu är de körda, yes. Det är inte chans att ta upp raketerna. Det är bara hej då. Ni kan bara säga godnatt. Ni kan komma hem till er robotmamma och säga att ni kommer dö. Inga problem. Åh, jävlar vad de attackerar mig. Nej. Det är lugnt, vi kan ta dem, vi kan ta dem. Vi kommer dö, vi kommer dö. Det kommer vi inte alls göra, mästerkatten dör aldrig. Yes. Yes. Grymt, nytt vapen också. Vad ska ni nu göra? Okej, hjälp. Hjälp. Okej, vi har bara tre liv, vi har bara tre hjärtan kvar. Det här är inte bra, vi har tre hjärtan kvar. Upp, liv. Gaffla inte med mig, era jävlar. Ta min frukt. Ta frukten. Okej, hjälp mig. Hjälp mig, kattgudar. Ifall ni finns, svara. Liv. Oh yes. Jag tror vi kommer vinna. Jag tror vi kan. Vi har en liten chans att ta dem. Men jag hoppas verkligen det kommer funka också. Tveksamt, men vem vet. Vem vet, vem vet, vem vet. Okej. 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 Yes. Okej, nu kan vi ta livet. Och kolla vad guld.
Och jäkla vad guld. Vi har 400 nu. Det här går så smort alltså. Vi kommer vad fan, vi kommer bada i guld liksom. Vi kommer kunna köpa all kattmat i världen efter det här. Inga problem. Vi kan välja alla kattmatsburkar. Vi kan ta en av varje. De nya lyxiga dyra sorterna med kan vi välja. Det kommer bli asnice. Okej, okay. Så länge vi överlever den här situationen så kommer det bli asnice. Det är fucking aliens just nu, det är inte bra. Sådär. Okej, okay, undvik sågklingorna. Ja, start 500, vi är på väg. Åh nej, nu kommer, nej, inte de här igen. Det är fucking Terminators! Nej! Låt mig vara era ondskefulla robotar. Yes. Åh nej, aliens! Oh! Nej, inte alla de här. Inte alla de här. Liv. Okej, okay, mer liv. Behöver mer liv. Åh nej, vi har lasern. Den suger. Laser är inte bra. Nej, nej, nej. Okej, okay, aliens. Använder ni laservapen så gör jag också det. Hur känns det nu? Ombytta roller, bitches. Kom igen, laser mot laser. Vem kommer vinna? Okej, okay, då kommer vinna. Då kommer vinna. Nej. Dö tack. Dö tack. Idag, sådär. Tack så mycket. Grymt. Grymt att ni dog. Åh, oh, Jesus fuck. Kom igen. Nej. Dö tack, dö. What the fuck, dö. Så, tack och lov. Jag dog. Okej, okay, vi har ett halvt hjärta kvar. Vi kommer fan dö nu, det är över. Jag tror det är över för vår kattäventyr. Kolla, vi har ett halvt hjärta kvar. Okej, okay, kanske om vi kan hitta lite liv här. Massor med guld dock. Jag kan rädda er för det lugnt. Yes, vi har raketerna. Raketerna är så grymma. Det är nog lätt favoritvapen just nu. Raketer är definitivt. Ah, shit. Okej, okay, vi har start 700 eller 600 guld. Grymt. Åh nej, mer aliens. Ja, nej. Nej. Det är över, vi försökte rädda alla får och det sket sig. Nej. Jag är ledsen mina fårvänner, jag försökte. Jag kämpade tappert men det finns bara så mycket en katt kan göra. Ja, jag är ledsen mina vänner.